Hej på allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag så tänkte jag visa upp en väldigt spännande produkt som jag har fått hem i samarbete med ett företag som heter Sudio. Jag har ju tidigare gjort lite samarbeten med det här företaget och då har jag fått hem deras hörlurar. Och nu då till det roliga, de har släppt en högtalare som jag har fått hem här. Här har vi paketet. Och jag har ju då testat den här lite nu för att jag ska veta lite vad jag ska säga inför videon. Och om lite fördel och så vad jag tycker om själva högtalaren. Detta är i alla fall deras nysläppta högtalare 50. Och jag tänker helt enkelt att vi bara ska plocka upp den härifrån igen. Så här har vi då själva förpackningen och så ligger högtalaren här. Alltså den är så himla snygg. Like it, like it. Så här har vi då den fantastiska högtalaren. Som ni kan se så är den inte jättestor. Och den är inte jätteliten heller. Alltså det är en väldigt perfekt storlek för att ha med sig. Detta kommer bli den perfekta högtalaren för sommarsäsongen, tycker jag. Det börjar ju ändå närma sig vår och sommar nu. Båtsäsongen drar igång. Perfekt att ha med sig på båten för att den är även vattentät, så att det gör ingenting om det skvätter upp lite vatten ifrån båten eller att det, ja, att man kanske är ute och det börjar dugga, för att vi bor ju ändå i Sverige. Det är ju faktiskt väldigt regnigt här i Sverige även på sommaren, så att det är också ett jättebra plus att den är vattentät, så man behöver inte vara jättenervös när man är ute. Sen skulle jag aldrig låta den här stå fram om det liksom ösregnar eller så. För att även om den är vattentät så vill jag ju inte utsätta den för vattnet. Förstår ni vad jag menar? Men den är i alla fall supersnygg. Jag läste på deras hemsida att de har gjort en väldigt nordisk utseende på själva högtalaren. Och här uppe på toppen på högtalaren så har vi knapparna där man kan sätta på den, där man kan leta efter telefonen via Bluetooth. Och ja, man kan höja, sänka och playa och pausa. Alltså jag kan ju se så här framför mig en sommarkväll. Och speciellt nu när förhållandena är som de är just i världen. Det är mycket med de här coronatider. Man kanske inte vågar eller ska åka utomlands nu i sommar. Man kanske bara träffas liksom vänner och familj och grillar och spelar kubb. Och hur gött är det inte att en människa kommer med kubb i ena handen och en högtalare i andra och bara, nu kör vi. Och man vet ju att Sverige är ju som det är med det här vädret. Ena stunden, ja men då är det strålande sol och det är liksom 25 grader varmt, det är, livet är gött liksom. Och nästa stund så kommer regnet. Och då är det ju bra att ha en högtalare som klarar av ifall det skulle börja dugga. Så det tycker jag är jättebra. Och något som jag också kan se framför mig är, jag och min familj åkte mycket på husvagnssemester när jag var liten. Och hur gött skulle inte det vara att sitta på en camping. Även nu liksom med våra vänner. Man kanske hyr en stuga, lånar pappas husbil, kör någonstans, sätter sig ute på den lilla plätten man har utanför. Lite högtalare och lite liksom mat. Det kan inte bli bättre än liksom, ja, jag kan verkligen se det här framför mig. Och jag tror att de flesta av er skulle faktiskt uppskatta att sitta med vänner eller familj. Ja men dricka lite gött, äta lite gött och lyssna på lite uppfriskande musik. Ja, ja men det, alltså musik är en väldigt stor del av mitt liv i alla fall. Jag vill ju typ alltid lyssna på musik, även när jag är ute liksom på stranden eller så. Perfekt, högtalare att ta med sig. Den tar liksom inte så mycket plats och ja, alltså det är ju väldigt snygg detalj också, va? Ja men kompisar, jag har med mig högtalaren här. Kolla, haha, den är vattentät också. Och jag kan tänka mig att vissa av er i alla fall kanske är intresserade av speltidens längd på den här. Hur länge den kan spela utan att jag behöver ladda den igen. Och speltiden är på ungefär 14 timmar. Så att den håller liksom en hel dag. Och något som jag har märkt med inte bara den här högtalaren från Sudio utan även deras hörlurar och så, är att det är väldigt klart ljud. Annars kan det ju vara lite så med vissa högtalare att det är lite brusande ljud, att det är liksom kanske inte riktigt helt klart när man
lyssnar på musik att det kanske lite brusar i bakgrunden eller ja, jag tycker det om när liksom ljudet är väldigt klart och man hör liksom själva instrumenten, man hör när artisterna sjunger och så. Det tycker jag i alla fall jag är en av de viktigaste sakerna när det gäller högtalare och även, vad heter det, hörlurar. Jag vill bara passa på att flika in lite att nu under vecka 15 så kommer Studio ha en liten kampanj på deras hemsida. Där, jag måste bara dubbelkolla så jag säger rätt här. Det är i alla fall för Earth jag kan inte prata. Earth Day 2020. Där 10% av vinsten från deras försäljning på alla deras gröna produkter. Och det är alltså 12 green och 1 green. Går till Worldwide Fund for Nature. Det är ju WWF. Och under den här kampanjen så kommer de även skicka med en gratis crossbody-väska med varje köp. Och jag tycker det är väldigt fint att de har en sån här kampanj på deras hemsida. Så att vill ni vara med och bidra till något bra så gå in och handla på deras hemsida under vecka 15. För då har ni även gjort en bra deal. Något litet för världen också. Självklart så har jag en rabattkod till er ifall det skulle vara så att ni vill köpa antingen den här högtalaren eller ni kanske kikar in på hemsidan och kanske hittar er ett par nya hörlurar, så kan ni använda koden Matilda_15 så får ni 15% rabatt på ett helt köp. Och skulle det vara så att ni är intresserade av att köpa den här högtalaren så har de även en till kampanj nu, för att det är nämligen så att man kan koppla ihop två stycken högtalare till en enhet. Så skulle det vara så att man kanske ska använda denna högtalaren på en studentfest eller en sommarkvällsfest och man kanske ska vara på en större liksom plats eller större lokal, så att man kanske vill att ljudet ska komma ifrån ja, men fler håll än bara ett håll, så kan man para ihop två stycken högtalare till en enhet så får man liksom mycket mer och högre ljud. Och då har de en kampanj där ni får 10% extra rabatt om ni köper två stycken högtalare. Och glöm inte bort att ni kan använda min rabattkod på dem också, så att ni får 25% ifall ni skulle vilja köpa två stycken högtalare. Så om du kanske redan har en högtalare så är det faktiskt en väldigt bra studentpresent eller present till någon du tycker om. Så men jag får tacka så jättemycket att ni kollade på den här videon. Jag blev ju supertaggad när jag hörde att Studio skulle släppa en högtalare eftersom jag tycker om deras hörlurar så mycket, eftersom att det är så klart och väldigt bra ljud i dem. Så att jag blev jätteglad att jag fick hem den här. Och skulle det vara så att ni är intresserade av att köpa en högtalare eller några hörlurar eller så, så finns det såklart länkar i beskrivningen. Jag skriver även rabattkoden där och lite information om det här kampanjerna som pågår. Så jag får tacka så jättemycket både till er och till Studio för det här fantastiska samarbetet. Så får ni ha det så bra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!